När vi planerar ett nytt svalbedäck är det för oss ett oskrivet blad. Vi förutsätter oss att rätt tolka våra köpares önskemål, vare sig de är elitcyklister eller vardagscyklister. För att skapa ett nytt perfekt däck behövs två ingredienser: inspirerat team och massor av idéer. Därefter tar det flera månader att skilja agnarna från vetet. Efter oräkneliga skisser, databeräkningar och ingående analytiska diskussioner är äntligen den första prototypen klar. Denna prototyp är sedan provkörd och ytterligare utvecklad innan den är klar för massproduktion. Till exempel punkteringstest. Hur motstår däcket gatans farligheter som till exempel törnar? På trumman, är rullmotståndet tillräckligt lågt? Under giljotinen, hur motstår däcket vassa kanter som trottoarkanter? Och slutligen tortyrkällaren. Hur klarar det av slitage efter flera tusen mil? I denna fas av utvecklingen samarbetar vi nära med våra tillverkningspartner i Indonesien, det familjeägda koreanska företaget Hongha. Här genomgår gumminblandningarna ständiga kontroller, förändras och förbättras. Gummiblandningens slitstyrka och belastningsförmåga testas under olika omständigheter. Det är viktigt att förebygga alla problem som kan tänkas uppkomma innan man startar serieproduktionen. Först efter det att alla anställda har fått information om den nya serien däck kan det släppas ut för produktion. Nytt däck under utveckling. Grunden är gummiblandningen och dess uppbyggnad är förstås en välbevarad hemlighet. Vid tillverkningen av ett däck används flera olika slags gummiblandningar. För stommen, slitbanan och punkteringsskyddsbandet utvecklas och produceras särskilda blandningar. Basblandningarna rullas ut som tjocka mattor, så kallade skins, varefter de tillfälligt lagras. Extruden sprutar ut olika gummiblandningar med oerhört högt tryck. Trebandsextruden kan spruta tre olika gummiblandningar på samma gång, till exempel en för rullbanan, en för skuldran och en för sidorna. Oändlig remsa, unik för varje däcktyp, kyls av, kontrolleras avseende vikt och rullas ihop. Däckstommen, däckets ryggrad, börjar här. Gummit anbringas på en tät kordväv så jämnt och tunt som möjligt på båda sidor för att däcket ska väga så lite som möjligt och vara perfekt balanserat. Den gummitäckta kordväven kapas i 45 graders vinkel. På det sättet garanteras att väven ger det blivande däcket tillräcklig stabilitet. De ingående förproducerade beståndsdelarna kombineras nu till ett däck. Denna del av tillverkningen kräver mycket arbetstid. Däckstommen läggs till rätta, klipps av och fogas ihop. Kanttråden läggs på plats och kordväven viks över. Stommens lager ligger på varandra i 45 graders vinkel och ger därmed en diagonal struktur. Aramidtråd används när man vill tillverka vikbara däck. I denna fas läggs passande punkteringsskyddsband på plats.
Laserljusstråle används vid däckbyggandets alla steg för att exakt placera materialen. Kanttråden skyddas av ytterligare ett skyddslager. Som sista led läggs slitbanan på plats. Den centreras mycket noggrant. Här tillverkas ett tvåfärgat racerdäck för tävlingsbruk. Slutligen, för framtida kvalitetskontroll, sätter däckmontören sin stämpel på däckets insida. Här sätts dekalen med däckets namn och varumärke på plats. Som en extra trafiksäkerhetsdetalj får vissa däck en reflexsida. Det blivande däcket är mjukt i konsistensen och saknar däckmönster. Det ska nu genomgå en vulkaniseringsprocess som förändrar dess egenskaper. Men först placeras en så kallad vulkslang inuti däcket. Slutligen vulkaniseras däcket i en form, en vaffeljärnsliknande apparat under 170 grader i 5-6 minuter. Vid varje formsättning produceras 6 nya svalbedäck. Nu har däcket fått sina slutliga egenskaper och det är först nu efter vulkaniseringen man kan beskriva det som gjort av gummi. Däcket får sitt mönster från de precisionstillverkade formarna. Firmanamnet präglas oåterkalleligt på varje däck. I produktionsfasens slut genomgår däcket en strikt kvalitetskontroll. Däck för däck granskas noggrant. Ständigt pågående slumpkontroller avseende vikt och mått genomförs. Endast på detta sätt är det möjligt att garantera kvaliteten på de flera tusen svalbedäck som dagligen lämnar fabriken. Inneslangarna tillverkas på liknande sätt som däcken. Grundmassan blandas och knådas, varefter den mellanlagras som matta skins. Absolut viktigast för svalbeslangarnas lufttäthet är, förutom hög butylhalt, materialets renhet. Grundmaterialet pressas därför under högt tryck genom 7 olika filter, varefter det formsprutas som ändlös slang. Varje slang klipps av till rätt längd och ventilen placeras i det stansade hålet. Slangändarna pressas ihop, de fäster ihop med detsamma eftersom massan fortfarande är klibbig. Slangarna pumpas upp något varefter de vulkaniseras på samma sätt som däcken, men utan mönster förstås. Alla slangar pumpas och lagras uppumpade i 24 timmar för att försäkra sig om att de är lufttäta. Avslutningsvis granskas varje slang visuellt. Slumpmässigt testas enstaka slangars lufttäthet och vikt. Slangen töms helt på luft innan den paketeras. Däcken förpackas lika omsorgsfullt. Innan de färdiga svalbeprodukterna släppas vidare från centrallagret till Tyskland tas ytterligare slumpmässiga prover. Denna procedur upprepas vid ankomsten till det tyska centrallagret. På detta sätt garanteras en obruten kedja kvalitetskontroller från produktion till distribution.
Centrallagret i Reichshof nära Köln har en lagringskapacitet på flera miljoner slangar och däck. Och härifrån skeppas Schwalbes produkter till jordens alla hörn. Den blåa bågen och varumärket Schwalbe har i många år stått för kvalitet och säkerhet.